dagen innan. Och därför var den sämre i loppet, för det var lite sämre. Tätt in på det här. Jag tror att det var kallt på när man fick den. Ja, men ni känner också. Ja, jag känner igen historien. Jag hoppade högt, jag trodde det var jättebra. Men det blev väderomslag, så att det blev åt andra hållet istället. Ja, det är inte lätt att vara spelare. Jag tror att det är det också med. Jag letade efter kombinationen med 9 och 11. 11 och 9, 38 gånger va? 11 och 11 blev en så kallad sjunkbomb. Ja, det stod ju runt 36 gånger när vi la förslaget. Det är 22 på den här korta stunden. Kan det vara efter 93? Ja, du får inte ner som alltså. Det är så slående. Det är ju snart juletider också, så att det rimmer vi 86 Express kollar väl inte. Vi får se om vi kan skapa något när det är dags för dagens första avdelning. Vi 86 avdelning 7, det handlar om kort distans och nummer 12, Drogba Bob, är inte med. En fartfest att vänta må hända strax. Det är från Mr. Arkansas Rules, inleder bra. Willem Palt har det försiktigt under banan med nummer 7, Kjell O.M. som är pyckbord inledningsvis. Fart är det på två Mr. Arkansas Rules, men ännu snabbare in nummer 5, Raja Press, som är resten som har tagit hand om täten. I spåren hamnar nummer 8, Mythos Gold. Och i mycket vida spår, alltjämt favoriten 7, Kjell O.M. Willem Palt är fortfarande ute i tredje spår, samtidigt som nummer 8, Mythos Gold. Har tagit sig fram utvändigt om en ledare. Lilla till han också nummer 6, Arnold Veti. Raja Press, nummer 5 i täten. Nu utmanar de nummer 8, Mythos Gold. Där kommer också 7, Chakal Oven. Det är rejält körning, 500 meter, 10,7. Och Kevin Oskarsson vill inte ge från sig ledningen. Och då kan Willem Palt slinka ner i andra utvändigt. Utvändigt om nummer 8, Mythos Gold. Tre i andra spår, nummer 2, Mr. Arkansas Rose. Följ i sin tur av nummer 4, Helios, som har fjärde utvändigt. Där bakom nummer 9, Tikero, 10, Falcon Hill och 11, Pettner. Mycket fartfylld inledning. Där skrällen, 5, Raja Press är i täten. Nu börjar nummer 4, Helios, att röra på sig på den bortre långsidan. Samtidigt som vi är på väg upp till passering, första kilometern, 12,1. Nu ut i tredje spår också, nummer 7, Chakal Ove. 5 Raja Press i täten, 8 Mythos Gold har fått ett tufft upp. Det gäller också 7 Chakal Ove. De här hästarna har varit ute i vida spår inledningsvis. Vad händer bakifrån? Ja, nu börjar de röra på sig. Här kommer 9 till Kero Griff. Här kommer 10 Falcon Hill. Här kommer möjligen också nummer 11 Batman. Favoriten ser ut att vara slagen. Det är nummer 7 Chakal Ove. Full fart nu på nummer 9 till Kero Griff som tar upp jakten. Det är också nummer 11 Batman. Men det är ju väldigt långt fram till nummer 5. Raja Press som fortfarande leder. 8 Mythos Gold tappar värden. 9 till Kero Griff försöker. Det är tre hästar med chanser. Det är en kort bit kvar, men 5 Raja Press eller 8 Mythos Gold. Det står och väger de här två emellan mållinjen. Närmar sig för... Ja, det är knallgård. 5 Raja Press eller nummer 8 Mythos Gold. Tapper som få värmade sig hela vägen. Ja, det var ju de här två sida också. Kevin ville ju verkligen köra ledningen och Urberg ville försvara sin dödsposition och det blev ju... På de där bilderna ser det ut som Kevin håller undan med Raja Press. Han är stenhård med Mythos Gold. Insatsen han gör gång på gång. Men han kanske inte hann dit. Ja, jag vet inte. Det är en liten svår vinkel. Men på den där andra bilden så... Erfarenheten. Jägersson. Är det inte ledarhästen? Är det ledaren som har fördel? Ja, det är känslan. Han kom ju väldigt vass där ute, men det var ju alldeles för långt fram. Han var ju 10,5, sista 400. Men det tar ju nästan ingenting ändå. Det går liksom. Och Mythos Gold, stor i sitt... förmodade nederlag. Ja, alltså han är verkligen tuff. Första gången med Kevin Oskarsson på Björn Lindbloms Raja Press. Väntar fortfarande på målfotot från Jägersro. Var det 5 Raja Press eller var det nummer 8 Mythos Gold? Hur mycket har han spelat på Raja Press? Det var 2%. Ja, det är en jäkla skillnad. Mot Mythos Gold. 7% på nummer 8 Mythos Gold. Vinner han så är det väl, kan det vara börja lukta miljoner, är det att säga. Ja, absolut. Hör man måste ta stor favorit i en falsk också. Checka honom. Här kommer beskedet. Invändigt. Ja, det är väl 5. Och från Jägersro kommer beskedet att vinnaren utropar 5 Raja Press.
Björn Lindblom, nästorn i svensk trav. Är mannen bakom Raja Press, italienaren som vinner tillsammans med